Okej, hej allihopa. Jag tänkte faktiskt att jag skulle passa på att göra en ny Bryn-video. Faktiskt på önskemål, och jag har tänkt på det själv ett tag att det är dags att uppdatera den. Så att jag kör igång. Det som är grejen nu ser ni att jag har målat i ett bryn och inte det andra. Jag är jätteförkyld och undrar varför jag låter som jag gör. Hur som helst, det som är lite kruxigt idag, eller både kruxigt och det roliga, är att jag faktiskt har köpt en ny brynprodukt. Den här har jag läst jättemycket om, men jag har köpt ganska mycket brynprodukter ett tag. Så jag har känt mig lite, jag har snålat lite på den, men nu köpte jag den. Och det är den jag använt idag för första gången. Så jag kör med den nu, och så det är precis samma steg som jag ändå gör, det är bara en ny produkt. Så ska jag visa hur jag gör för att fylla i mina bryn. Som sagt, jag har fyllt igen. Så det jag börjar med, det är att jag tar en brynpenna. Det här är min nya produkt nu då. Det är Isadoras Eyebrow Pencil. Och den är vattenfast. Så vi ser. Det är det som är så fantastiskt med den. Och jag har läst mycket bra om den, att den faktiskt ska funka riktigt bra. Och det kan vara svårt med bryn. När man har målat bryna, att få dem att sitta kvar. De kan rätt lätt rinna ut lite. Och så... Ja, den här ska i alla fall vara vattenfast och helt suverän. Så att jag får väl se hur det här sitter under dagen då. Det som också är bra med den här är att det följer med riktigt bra sån här borste. Så det jag börjar med är att jag kammar mina bryn. Jag har ju faktiskt bryn och kamma nu helt plötsligt. Det kan jag också säga att förut hade jag bryn ungefär hit. Här har jag fortfarande inte så mycket, men det är ändå hår. Här hade jag ingenting. Och det här som var här, det var liksom så glest. Och nu är de helt ofärgade också. Så jag börjar med att kamma upp. Jag kammar dem uppåt. Liksom riktigt sådär. Och sen bara drar jag till. Så. Sen så tar jag min penna. Nu är jag lite ovan vid att sitta så här och göra mina bryn, så jag har en spegel här på sidan. Så jag måste titta i den och hoppas att ni ser vad jag gör. Så då börjar jag med att dra en linje under. Typ snett rakt upp. Så, och sen så vrider jag på penseln. Och så fyller jag neråt. Så. Sen gör jag likadant uppe till. Fast här går jag, om jag börjar där med strecket, så börjar jag ungefär här. För jag vill inte ha den brynet så jättemörkt fram till. Och samma, jag vrider lite på pennan. Och går neråt. Så. Sen fyller jag i lite med pennan också. Bara för att i och med att den här är vattenfast, så vill jag ha den som grund till skuggan. Så. Sen tar jag en ögonbrynsskugga. Det kan ni ta den ni trivs med. Jag använder en... Den är en ganska kall brun färg. Och sen så tar jag min favoritborste till bryn, och det är Sigmas. Jag har smink i handen, det var det någonting. Det är Sigmas Small Angle E65. Och så tar jag helt enkelt skugga på den, ganska rejält, och klappar av överskott bara. Och sen börjar jag ungefär likadant. Jag lägger den fast i, jag börjar längre bak på brynet. Och börja fokusera att lägga den på den här linjen som jag gjorde med pennan, för att verkligen se till att fixera den. Så går jag dit ungefär, sen vrider jag på borsten och målar neråt. Och sen tar jag färgen som jag har lagt, och så buffar jag upp den, kan man säga, nästan. Och sen när jag inte har så mycket färg kvar på penseln, så börjar jag jobba ner den. Och jag jobbar mycket uppåt, nästan buffar, och utåt. Yes, sen tar jag lite mer skugga, för jag vill ha dem allra mörkast längst ut. Vrider på penseln.
Så. Och sen så fortsätter jag jobba längst fram på brynet. Så. När det är klart så tar jag den lilla borsten igen. Och så bara kammar jag igen. Försiktigt uppåt. Och neråt. Sen kommer min teknik. Jag gillar att ha de här bryna som ser ganska fejdad ut. Så då tar jag och lägger borsten så. Och så börjar jag ta färgen och borsta den framåt. Och sen tillbaka. Framåt. Och sen tillbaka. Och så kan jag göra så precis längst fram. För att få den här nästan från ingenting till färg. Så att det blir ljus, mörkare, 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 mörkast. Ja, så. Sen tar jag en liten concealerborste. Sen tar jag en concealer. Och så doppar jag, ser till att få concealer på borsten. Och sen går jag in med den längst under. För att göra en skarpare kant och ytterligare forma brynen. Jag vet inte, nu kanske ni inte ser vad jag gör. Det här passar mig utmärkt nu också för att jag, i och med att jag är ganska försiktig med att plocka mina bryn nu då de har börjat växa tack vare den här X-brow, så tycker jag det är smidigt att måla över de här små stråna som jag inte vill plocka riktigt än med concealer så att de inte ser så himla oplockade ut. Sen blir det en mycket skarpare bryn. Och sen tar jag lite på längst ut för att få en lite spetsigare svans på brynet. Sen så tar jag och så bara gussar, det är det som är här i sen förra brynet, och gussar bort lite av färgen som är kvar på penseln. Så tar jag penseln i princip samma teknik som jag gjorde med borsten alldeles nyss och så lägger jag den och så börjar jag buffa fram färg tillsammans lite med concealern. Och så går jag över så. Och det här är bara för att få en naturligare form eller en naturligare färg till brynet. Och sen kan jag få gå på med lite färg där jag har fått lite glapp tack vare concealern som jag la under. Det kan bli så ibland. Men så! Och jag kan fortsätta och ta fram lite. Men så, då känner jag mig nöjd. Så från det här inget brynet till det här brynet så ser ni vad jag gjorde. Det är min teknik på att måla bryn. Nu ser de lite olika ut för att jag är så van, eller jag kanske inte gjorde, jag är så van med att måla dem exakt samtidigt. Men det viktiga är att dina bryn ska vara så lika som möjligt. För ett bryn är aldrig det andra likt, så därför trolla med produkterna. Så att ena brynet kan du få sänka lite och andra kan du få höja lite. Och du kan få göra en lite rundare form på den ena och lite gå upp lite mer på den andra. Bara för att få dem i samma höjd och samma form. Men det var bryn ifrån mig. Så hoppas ni har fått någon hjälp av det. Hojta till om det är något ni funderar på, så svarar jag mer än gärna. Nu blir det soffläge för mig och honungsvatten till min förkylning. Men ha en härlig torsdag allihopa. Hejdå!